Vi får klämma ihop oss bara lite grann. Förlåt. Vi behöver mer plats. Vi är ganska många. Var är ditt hår? Förlåt. Frid vare med dig. Okej, då sätter vi oss. Fint. Vi missade godiskorgbiten, men han med sitta på en hård bänk i obekväma kläderbiten. Men titta, du klarar din busslast med ungar helt själv. Normalt klarar ni ju inte när ni är två. Du är i kyrkan, Tam. Du är i kyrkan. Susie har blivit förkyld. Så ni är en smittorisk. Ellie, händerna. Var lugn, jag har allt under kontroll. Ni kommer inte att märka att vår familj är här. Det är sant och vi har bevis. Vete och käk har ett bättre pris. Vete och käk har ett bättre pris. Vete och käk har ett bättre pris. Hallå?